Hej, Nidal heter jag. Idag ska jag visa er hur man gör den bästa falafeln. Och hemligheten är att man friterar den precis innan man ska äta den. För att lyckas kommer ni behöva gul lök, vitlöksklyftor, salladslök, chili, persilja och koriander. Malen spiskummin, torkad koriander, salt och bikarbonat. Vatten, olja till fritering och blötlagda kikärtor. Börja med att skära grönsakerna grovt. Dela ner lök, chili, salladslök och lägg i en matberedare. Fortsätt med vitlöksklyftor. Hacka över persilja och koriander och blanda ner. Mixa sedan till en slät massa. Lägg över i en stor skål. Väldigt viktigt att torkade kikärtor varit blötlagda i minst 9-12 timmar innan. Mixa kikärtorna i omgångar. Späd med lite vatten för att lättare få till rätt konsistens. Jag vill inte ha en slät röra utan det ska vara en grynig smet. Vänd ner kryddorna i skålen. Spiskummin, koriander och salt. Även bikarbonat blandar jag ner. Det gör att falafeln fluffar upp vid fritering. Blanda väl och noggrant så att allt fördelas jämnt i falafelsmeten. Slå upp oljan i en rymlig kastrull. Se till att använda en kastrull med lock ifall något skulle gå fel. Jag använder en proffsig falafelportionerare och en osthyvel för att få rätt form och storlek på bollarna. Men det är överkurs och det går lika bra att göra bollar med två matskedar. Varje falafel friteras i cirka 3-4 minuter. Fritera inte för många samtidigt, för då sjunker temperaturen på oljan för snabbt. Och servera med dina favorittillbehör. Falafeln är klar, det doftar jättegott. Och kom ihåg hemligheten, ät en nyfriterad.